Ja, Henrik Larsson, åter välkommen till Helsingborgs IF. Hur känner du över att komma tillbaka till klubben igen? Ja, först och främst, tack så jättemycket. Nej, det är jätteskoj att vara tillbaka här på Olympia. Det känns skönt. Det känns som att komma hem. Vad tänkte du när HF ställde frågan till dig? Nej, det är klart att jag blev glad. Glad och stolt. Eftersom det är en klubb som har betytt väldigt mycket för mig. Så att, bara glädje. Du kommer in som manager för laget. Hur ser din nya roll ut? Berätta lite. Nej, men min roll som manager och tränare, det är ju prio ett ligger ute på planen. Men sen samtidigt så är det viktigt för mig som i rollen som manager att se om organisationen vi har. Vad kan vi förbättra? Vad kan vi bli bättre på? Vad behöver vi förändra överhuvudtaget? Vad måste vi ersätta? Vad ska vi behålla? Det är mycket grejer som ingår i det. Och sen det ekonomiska också måste vi också ta en titt på. Så att det är många arbetsområden. Det blir ett hårt arbete. Men jag är beredd att ta det arbetet. Men sen samtidigt så, när jag har fått lite mer bild om organisationen vi har idag, kan jag börja bygga lite min egen också. Hur jag vill att Helsingborgs IF ska arbeta. Hur mycket känner du till om den trupp som finns idag? Jag känner väl till de flesta spelarna efter att ha mött dem som tränare för Falkenbergs FF. Så att jag känner väl till vilka kvaliteter där är i truppen. Och jag måste också sätta mig in lite grann i deras kontraktssituation. Hur de löper, vem som har långt kvar på sitt kontrakt, lite kortare. Det är också en del i managerarbetet där. Men det kommer att... Vi har inte för mycket tid på oss, men det kommer att ta lite tid innan jag har koll på de bitarna också. När tänker du börja med det här arbetet? Falkenberg har sagt till mig att det är okej att jag är där uppe på morgonen och tränar Falkenbergs FF. Och sen om jag kör hit här efteråt har de inga bekymmer med, eller om jag är här på de lediga dagarna jag har. Så att jag kommer att gå in ganska omgående, men det... Det är viktigt att allihopa vet om att det är Roas och hans team som kommer leda träningarna med seniortrupp. Roa kommer ju vara kvar i klubben också. Hur ser du framför dig med samarbetet där mellan er? Ja, jag ser det som väldigt viktigt att vi får lite kontinuitet i klubben. Roa sitter på en enorm kunskap både som tränare och varit tränare här de sista åren. Han känner till spelargruppen, så mycket jag kan hämta där från honom. Och sen sin kunskap om fotboll överhuvudtaget. Han har ju trots allt ganska många år i tränaryrket. Va? Så att det blir en väldigt, väldigt viktig del för oss. Din tränarkarriär inleddes i Landskrona och sen så har du ett år här nu med Falkenberg i Allsvenskan också som var väldigt framgångsrikt. Hur tycker du att resan har varit hittills? Ja, nej, men resan har ju, får inte glömma bort, jag var i Högaborg ett år också som assisterande tränare. Va? Så att det har ju varit en härlig resa. Jag tror en nyttig erfarenhet överhuvudtaget. För att det är ju trots allt så att som tränare, det är någonting du utvecklas i hela tiden. Och i ledarskapet utvecklas du också. Och när du har haft lite erfarenhet i olika föreningar, olika klubbar, så tar du med dig det, och det kommer jag här till Helsingborg också. Att försöka leda det här bygget på bästa möjliga sätt, det kommer vara min målsättning. Du har haft många olika tränare på en hög internationell nivå också. Hur mycket inspiration tar du med dig från dem? Ja, men det har jag sagt hela tiden egentligen, att det är klart att man tar med sig tankar, idéer och inspiration, sätt att leda, sätt att inte leda. Man har lärt sig både från de bra och från de dåliga. Va? Så att det är mycket man hämtar därifrån. Men sen samtidigt så har jag alltid försökt att bygga någonting eget och försöka bygga vidare på det helt enkelt. Jag har en spelidé hur jag vill att det ska spelas, och sen har man kanske mer än en beroende på vilket system man ska spela. Va? Så att vi måste titta över laget vi har, truppen vi har, och så får vi titta och sätta oss ner och se hur vi ska göra nästa år. Generellt sett, vilken typ av fotboll vill du att ditt lag ska spela?
en vinnande fotboll, men det var en enkel fråga att svara på. Men alltså, ska vi säga så här att jag tänker inte låsa mig med någon spelidé. Jag tycker det är för tidigt. Jag vet inte riktigt fullt ut vad jag har där nere i omklädningsrummet, två våningar ner. Jag måste ta en titt på det. Jag måste ta ett djupare snack med Roa, va? Och se vad vi har, vad det finns för möjligheter. Och sen så får vi se om vi ska hämta någonting annat, om det är möjligheter. Men det är igen, jag måste sätta in mig i organisationen ordentligt, se över det ekonomiska, vad är möjligt, vad är inte möjligt. Så att det är mycket arbete som ligger framför här nu, men det är inspirerande. I stort då, du har skrivit ett treårskontrakt med HF då. Vad vill du uppnå under en lång tid framöver i klubben? Nej, men vad jag vill är att vi ska bli än mer professionella än vad vi är idag. Jag vill att vi ska få fram våra egna spelare. Därför som läget är idag, inte bara i Helsingborg utan i många svenska föreningar, så är det ju svårt ekonomiskt. Jag vill att folk ska komma tillbaka på Olympia, och det gör de inte bara för att man säger att de ska komma tillbaka, utan vi måste ha en, om vi ska uttrycka oss, en produkt där ute som är tillräckligt bra, som attraherar folket i staden och runt omkring för att komma tillbaka på Olympia. Jag vill att det ska vara en trygghet ute på Olympia om du ska komma upp där. Och det är bara lite saker så här på rak arm. Och sen när jag har fördjupat mig ännu mer i Helsingborgs IF, så kommer jag säkert ha fler svar till det. En oundviklig fråga kanske, men din son spelar som bekant i HF då. Hur speciellt blir det att träna honom? Ja, men jag har gjort det innan i Högaborg när jag var assisterande där. Det är klart att det blir lite annorlunda här, men det är viktigt att man ser skillnad på pappa, son och tränare och son, och det har jag pratat med Jordan om, och han ser inga problem med det, jag ser inga problem med det, och det är ju så i slutändan. Jag kommer ställa det laget på benen där ute som jag tycker ska stå där ute, även om det är Jordan Larsson eller inte. Är han bäst på den positionen så kommer han spela, är han inte så kommer han inte spela, så är det inte. Till slut då, Henke, slipper Jordan ta bussen till träningen nu framöver? Jag tror inte att han kommer åka med mig varje dag till träning. Det tror jag inte han vill heller. Så jag tror nog att antingen så cyklar han eller tar han bussen. Därför att han vill gärna separera sig lite grann från sin far. Och det tycker jag han ska göra också. Det är en viktig del i det. Jag tror inte det är många tränare som åker med sina spelare varje dag till träningen. Sen att det kommer hända någon gång, fullt möjligt.